Okej, välkomna hit igen. Dags för vecka två. Och nu börjar det bli lite mer allvar. Nu har det varit en valfri inlämningsuppgift förra veckan och det finns en valfri bonusuppgift den här veckan. Men sen på tisdag tror jag det blir, om man räknar efter, så är första obligatoriska labbinlämningen. Som vanligt tisdag betyder midnatt då, så det är... Ja. Ganska sent på tisdag, men ikväll så är det 7 dygn och några timmar. Så att eftersom den handlar, jag kommer ge lite grann exempel på saker som är relevanta för det idag. Men annars är det bara en påminnelse om att det finns något som kommer. Så kursutvärderingsmässigt så har vi, som jag nämnde på torsdags, vi har kursrepresentanter. Och vi kommer att ha ett... Det brukar kallas för mid-course evaluation meeting. Jag vet inte om det är mitten riktigt, men det är i början på läsvecka 3 har vi lagt det nu, så att man ska få ett tidigt tillfälle för att återkoppla och prata med mig och kursassistenterna om saker som man tycker skulle kunna ändras i kursen redan sådär. Så att det kan påverka kursen redan under tiden den pågår. Sen är det förstås en vanlig enkät efter kursens slut och sådana saker, men det är bra att tänka på. Vi har haft den här första bonusveckan, jag tror det var 28 som lämnade in och fick bonuspoäng där. Vilket jag tror det är 43 eller något sånt studenter på kursen, så det är en god andel. Och även om ni som inte har lämnat in den första veckan, kör på vecka 2. Det är ju helt klart bra för lärande inlärningen och dessutom poäng som man kan använda på tentan sen i slutändan. Vecka 2 och 3 är upplagda. Vi har inte fullständigt bestämt oss för vecka 4 och framåt än så länge. Men jag antar att det finns också en mera akut sak som är detta. Assignment 1. Alltså den lab 1. Och igår var det deadline på att anmäla sig till grupper. Och de som inte har gjort det, eller de grupper som inte är kompletta i antal, så kommer assistenterna, Viktor eller Solrun, att... mergea ihop så att det blir grupper om 3. Jag är lite osäker på om det är gjort nu på morgonen eller om det kommer att göras under dagen eller imorgon. Men i alla fall, om ni går in och kollar i Canvas så får ni se var ni hamnar någonstans. Jag tror igår morse så var det 7 personer vid det laget som inte hade anmält sig till någon grupp. Men nu är det kanske fullt inlagt överallt. Och som sagt, deadline har jag redan nämnt. Är det några frågor när det gäller de här bonus- eller bonuslabbarna? Ja. Finns det något sätt att redovisa om man inte lyckas vara här på fredags? Ja, om man kommer överens med assistenten eller med mig på något tidigare tillfälle så går det bra. Förra veckan så var det 3 stycken som redovisade i förväg. Så att man kan inte redovisa efteråt. Men om man vill redovisa tidigare så brukar det gå att lösa. Det beror lite grann på våra schema också. Men, så det är en bra fråga. Jag tror det nu i morse så var det 2 stycken som hade lämnat in veckans bonus. Så det är redan nu. Så att då finns det ju, men som sagt, det går ju att lämna in något. Men prata gärna ganska tidigt så att man kan boka in en tid. Andra frågor? Ja? Vilken som är den bok som du rekommenderar mest, eller till och med vilken bok du rekommenderar? Alltså det finns ingen kursbok, kan man säga. Ja, jo. Utan det är föreläsningsanteckningar som jag rekommenderar mest. Jag rekommenderade att du hade någon lista på böcker som... Ja, ja, jag har lagt dem på GitHub så att jag kan gå dit. Ska vi se. Massor av grejer. Här står det. Some important references. Så att här på README i GitHub-tripot.
ligger de. Och det är huvudsakligen böcker om Haskell och funktionell programmering och domänspecifika språk då förstås. Okej, andra frågor? Okej, okay, då tror jag att vi ger oss in i logikens värld. Och då ska jag först bara påminna om att domänspecifika språk och definitionen av det har jag tyckt att i år ska jag vara senare flera gånger. Så att det vi i praktiken hamnar på det är att vi har en syntax. Och jag har förenklat ner här till istället för att prata om konkret syntax, abstrakt syntax, så pratar jag bara om syntax. Och då menar jag i praktiken någon slags syntaxträd, någon slags oftast rekursiv datatyp som beskriver uttryck i ett visst språk. Och sen finns det en funktion semantiken. Oftast när man pratar syntax i lingvistik så pratar man ju om surface syntax, alltså verkligen vilka tecken får finnas i vilken ordning, vad betyder parenteser, vad är för precedens på operatorer, alla de typerna av sakerna. Vi hoppar lite grann över det steget, men ibland när vi ger exempel så tar vi ändå då ytsyntax. Och för att introducera det här med logik så tänker jag lite grann exempel på syntax från satslogiken. Så dagens första domänspecifika språk är språk för satslogik. Och det finns lite varierande syntax för det i olika böcker, men ofta så skrivs det som P och Q medför Q och P. Den typen av saker. Alltså det finns logiska operatorer och implikation. Det finns namn på atomära propositioner, satser. P kan antingen vara sant eller falskt. Och det finns inte så mycket mer struktur än så. Men om man jämför då med den algebran som vi såg förra veckan, då var det oftast plus och gånger som man hade som operatorer. Här är då liksom och implikation och eller. Ibland, jag kan ta en annan format på det, ibland så skrivs det med, jag menar, stora eller små bokstäver, lite varianter, ibland så står och, är den symbolen. Jag vet inte vad jag ska kalla den riktigt annat än och, men eftersom den här också kallas och så är det svårt att skilja sig här. Det finns lite olika varianter på implikationspilar. Det finns också lite varianter på not. Ofta sa man antingen den här, not p, eller icke p. Vad har vi mer? Och så de två basvärdena, de två konstanterna som finns i botten. Precis som att vi förra veckan hade konstanter som var reella tal eller komplexa tal. Så här har vi bara två konstanter. Och det är true och false. Så ibland, true skrivs ibland top, vilket på tavlan ser precis likadant ut. Det är som ett, och false bot, som är botten. Så två symboliska, två symmetriska symboler, den ena upp och nervända den andra. Så att de är tänkt att vara samma sak. Så det här är exempel då på satser. Den här satsen är lite intressant, för det är en så kallad tautologi. Alltså den oberoende vad vi petar in istället för P och Q, om vi sätter in sant eller falskt i vilken kombination som helst, så kommer det alltid värdet av den här att vara sant. Och då har jag ju plötsligt sagt då att vi har någon slags värde här. Så det betyder att semantiken i det här fallet är ungefär lika med bool. Alltså, vi förväntar oss någonstans tala om det här att satsen är sann eller falsk. Jag ser ungefär lika med bool, för att precis som förra veckan när vi hade variabler i, så behövde vi ha en tabell som man kunde slå upp variablerna i. I det här sammanhanget så fungerar namnen P och Q har samma funktion som de här variablerna. Orsaken till att jag kallar dem namn här
är att vi lite senare i logikkapitlet kommer att gå till första ordningens logik. Då har man, kommer man tillbaka till variabler i uttryck. Då har vi både namn och variabler. Så att för att hålla isär dem så kallar jag de här P och Q här för namn. Men de fyller samma funktion. Okej, så där långt så var det typ ytsyntax då. Medan om vi vill uttrycka det i en datatyp så behöver vi först se vad det är för slags syntax det vi har. Så bara för att göra det mer entydigt, vi har alltså en implikation, vi har ett och. Vi har en variabel p, en variabel, nej jag säger bara jag har namn. Namn p, namn q. Och så hade vi optexten där och namnet Q, namnet P. Det är då syntaxträdet för den första tautologin. Så att det betyder att om man vill tänka efter vad det betyder i en datatyp, vi måste ha någon slags konstruerare för implikation, någon för och. Och vi behöver den här av två barn, den här av två barn, sen har vi namn som har i slutändan antagligen, om vi vill vara lite vetiga, så är det nog namnet strängen P och strängen Q och så vidare. Och det här, i det här fallet så finns det inga konstanter i det, men vi kanske ska ta något exempel. Vi kan säga exemplet P medför falskt. Syntaxträdet då skulle vara namnet P och konstanten falsk. Kanske om vi vill vara lite närmare Haskell, och eftersom det ser ut som en Haskell-sträng kan vi säga false här då. Så man kan känna igen ungefärliga strukturen här från förra veckan. Med konstanter, med variabler, med lite olika operatorer. Det här kan man förstås skriva på datorn också. För att omväxla lite. Så har vi provat att definiera en sån datatyp. Ja, förresten, jag ska kanske påpeka. Jag har lagt upp torsdagens föreläsning på YouTube. Det finns en länk från någon sån här sida i Canvas dit. Och det är, jag har aldrig gjort det förut, så att det kanske inte är jättebra kvalitet och sånt. Men ni får väl testa er fram. Det är lite grann tänkt till om man inte var med, eller om man känner att man vill liksom kolla vad sades egentligen där. Sen jag tog en snabb titt på vissa ställen, lite stickprov, och konstaterade att jag säger fel ibland. Så att om ni har frågor, fråga eller lägg in kommentarer, för man kan hänvisa väldigt lätt till minut, sekund, alltså precis position i de här streamarna. Så att, vad menar du verkligen det du sa här, så kan jag ju försöka kommentera det. Det här spelar jag också in. Så vi ser om jag kan lyckas få upp den på samma ställe. Propositional calculus på engelska är då lika med satslogik. På svenska. Och här tänkte jag definiera en datatyp. PC som är propositional calculus. Och sen behöver jag operatorer som AND, OR, IMPL. Vad hade vi N där? Och vi hade C. Så jag återigen, som förra veckans andra föreläsning, försöker skriva den här GADT-syntaxen. Det är därför jag har den här utökningen här uppe. Generalized Algebraic Data Types. Jag använder den för att kunna skriva typen på de här operatorerna direkt här. För att det blir lättare att sen gå över till semantiken. Så AND tar två syntaxträd och bygger ett syntaxträd. OR gör samma sak. Implies gör samma sak. Medan här har det något förslag. Du tar en sträng och ger ett syntaxträd.
Ja, string till PS, PC och slutligen sista konstruerar här. Någon annan får försöka. Om man ska matcha det borta det andra syntaxet exempel där. Ja. Bool, precis. Så att den här motsvarar con från, jag tror det var integer till e eller något sånt från förra veckan. Och det här, oj, motsvarar var tror jag hette, string till e. Någonting sånt. Okej, okay, så nu har vi en datatyp syntaxträd. Ja, vänta nu. Vi har en operator som vi inte har nämnt här. Ja, det var not. Vad har den för typ? Vi sprider graserna så någon tredje kan svara. PC, ja. PC till PC. Så den är en unär operator medan and, or och implies är binära. Så att den behöver bara ett argument här. Okej, okay. Nu har vi en datatyp. Vi behöver en eval. Den ska ta en PC och den ska ge... Ja, den ska ge, vi kan säga att det ska ge en semantik. Och så har vi sagt först att semantiken är ungefär lika med bool. Så vi kan ju börja där. Vi kan lätt sluta oss till att den kommer att behöva ha lika många fall som det finns konstruerare här. Oops. Vad skriver jag för något? En gång till. Eval parentes. Så. De här typerna kan jag ha nytta av senare. Så de ska jag plocka ner lite grann. Så nu har vi i alla fall början på en definition. I det här fallet behöver vi två syntaxträd, x och y i sig. X och y. Not x. Och här har vi någon slags namn. Och här har vi en konstant c. Så, då är det frågan, vad är nu standardmönstret från förra veckan att man ska skriva evaluerare? Någon som har något förslag, vad som kan stå här? Ja? Eval x och eval y. Ja, och jag vill abstrahera bort från den här lite grann. Så jag skriver här and-semantik. Och så säger jag att and-semantik ska ha inte den typen, men PC ska vara sem. Ja, där nere finns det tidigare kod. Så... Nu har jag liksom skjutit problemet. I det här fallet så var förslaget att ands skulle vara lika med och. Och i det här, så här långt så fungerar det. Från vad står det nu? Ja. Om jag ska få det här att typchecka än så länge så måste jag ju faktiskt kommentera ut det till kod. Ja, det här typcheckar. Det är inte svårt att köra programmet än så länge. För nu har vi syntaxträd som hanterar and och inget basfall. Så vi kanske ska hoppa rätt ner hit och ta hand om basfall. Konstanter. Vad är semantiken från konstanten C? Där C är ett boolskt värde och semantiken är ett boolskt värde. Ja. C. Så varför stämmer detta? Jo, vi sa att vi vill returnera en bool. Vi har en bool i handen. Värdet på det uttrycket bör rimligen vara det värdet som vi redan har. Vi kan testa om... Ja, just det. Vi har inget uttryck än så länge. Då tar vi oss ett uttryck då. Eller PC1 kanske vi kan kalla det för. PC1 är ett PC, propositional calculus, en sats.
Det kan vara and, constant false, constant true. Det är inte så mycket roligare än så vi kan göra med den här logiken än så länge, men vi kan i alla fall testa om eval pc1 blir false. Ja. Då har vi någonting i alla fall. Om vi nu med samma princip fyller i de här tre, så är det ganska lätt att se att vi kan utnyttja samma mönster. Vi kan kalla den här för or, den här för impulse och den här för nots. Variables not in scope. Ja, vi har en massa saker nu som vi inte har definierat. Så att de här tre behöver fyllas på. Vi behöver en or en or-semantik, en impl-semantik och en not-semantik. Och inte helt förvånande så kan vi implementera dem sådär. Vi kan implementera not-semantiken som not. Och just implies är väl den enda som inte har en uppenbart lättläst namn fördefinierat. Men vi kan definiera den, för det är alltid bra påminnelse om vad betyder implies egentligen. Vi kan göra mönstermatchning. Den har bara två värden in. Den är antingen får false eller så får den true. Var är implikationens logiska värde om vänstersidan är falsk? Ja. Ja. Så falsity implies everything. Så om vi antar att någonting, att månen är en gul ost, så kan vi bevisa lite vad vi vill. Implies of true. Oj, jag har glömt ett värde här. X. Så. Eller kanske av symmetriskärmen där uppe, så ska den kanske heta y. Det är x jag har mönstermatchat på. X är antingen false eller true. Om x är true, vad ska vi returnera för svar då? Ja. Y. Ja, här har vi förslaget y. Så att om vi vet att någonting är helt sant, 1 lika med 1 medför att, ja, är det någonting sant på högerledet så är det sant, och är det någonting falskt på högerledet så är det falskt. Så att det är den enkla definitionen av implies. Så här har vi då utnyttjat att vi redan har operatorer på binära, eller på, ja, på bool, som vi bara har liksom döpt om, förutom implies. Det finns också, ifall man vara lite spetsfundig, en operator av typen bool till bool till bool, som faktiskt gör rätt. Har ni någon aning om vad det kan vara? Det är lite konstigt att den är det, för den har nämligen ett lite fel utseende. Det är nämligen så att om man testar så här, är false mindre än true? Då säger den, ja, det är det. De är nämligen ordnade i den här datatypen, medan true är inte mindre än false. Så att om vi vill ha någonting som gör rätt, logiskt sett, false är mindre än allting ska vara true, då kan vi använda mindre än eller lika med. Lite synd att den pekar åt fel håll bara. Men mindre än lika med faktiskt på bool är implikation. Samma logiska värdetabell som samma som mindre än lika med. Kan vara kul anekdot att använda. Använder man det i definitionen så kanske man blir lite förvirrad av att läsa det sen. Okej, nu är det ju så att vi har utelämnat ett ganska viktigt fall, nämligen namnen. Och orsaken jag gör det här den här vägen är att visa att den här med wishful thinking är kanske inte alenarådande fungerande. Man behöver ändå ibland ändra på saker och ting. När jag kommer till ett namn som är där en textsträng bara, så måste jag ha en tabell någonstans och slå upp den i. Och det här har vi nu sett 2 gånger förut redan. Jag klarar inte av att använda mig av den här semantiken.
jag kanske får göra så här. Semprim är bara bool, men semantiken måste ha en tabell till bool. Där, om jag nu kör samma som förra veckan, så kan jag säga att tabellen är en funktion från string till bool. Så jag skickar med ett sätt att ta reda på vad alla namnen har för sanningsvärde. Om jag har det i min hand, då kan jag räkna ut vad de andra har. Och nu kommer ju allt det här att krascha då, typcheckningsmässigt. Om jag försöker läsa in det så, ja, det saknas det någon baksida här. Vi ska säga name s av n. Och så måste jag definiera den också. Sorry. Name s. Jag kan börja med undefined. Bara så att jag ser att... Ja. Så nu börjar den klaga. Den tycker inte att min not har rätt typ. Couldn't match type bool with tab to bool. Jag har en funktion från bool till bool. Jag ska ha en från semantik till semantik. Och det jag behöver göra någonstans här är att jag behöver liksom lyfta alla operationerna. Så vi vet från förra veckan att vi behöver egentligen inte bry oss om den här tabellen särskilt mycket. Någon annanstans än i det sista basfallet. När vi kommit längst ner till name, till n-konstrueraren, alltså här. Där behöver vi använda den här tabellen. Men i alla andra fall så räcker det att vi bara går vidare rekursivt neråt. Så att de vi hade förut, de kommer fortfarande vara användbara. Men vi behöver nya varianter. Massor av prim här. Ja, names hade vi inte definierat förut, så den behöver vi inte prima. Jag ska göra en query replace. Vänta, först. För att man inte ska behöva skriva för många rader så dubblerar jag först typsignaturerna. Så, or, implies... Not. Och hade vi inte en... Ja, konstanten. Ja, oj. Oops. Konstanten kommer också bli fel typ då, så vi får göra en con s. Inget bra namn, men det får vara så. Så här har vi de operatorerna som vi kommer att behöva implementera. Och här på de andra kan vi byta namn på sem till sem prim. Så nu har jag på något sätt lagt till en annan nivå som är den gamla semantiken när jag inte hade namn. Den har jag kallat för sem prim och alla de operatorerna finns kvar. Och sen har jag en det här är en del, jag får flytta upp den. Och nu har vi de operatorer som vi verkligen behöver definiera är på toppnivå. Så om vi börjar med names. Ni har sett mönstret förra veckan. Är det någon som minns något? Vad jag har sagt som mantra? Type-driven development. Sorry, den ska ha ett sem där. Inget prim. Så första steget är att försöka få en känsla vad 17 är det här för typ egentligen. Alltså den är string, men sem i sig är en typsynonym som står en bit upp här. Tab till bool. Så är det egentligen en tvåargumentsfunktion. String till tab till bool. Till sem prim om vi vill ta ett steg i taget. Så till att börja med så kan vi säga att names kommer att ta en sträng s, är kanske ett namn n och så en tabell tab. Så det är den första steget till type-driven development att säga att vi ska ha lika många argument som vi har vänster eller höger pilar i typen. Och sen undefined här vet vi nu då att den har typen semprim, vilket är lika med bool. Den funkar inte riktigt här som lika med tecknet. Så att vi behöver på något sätt få fram en bool ur det här. Om vi då tar ett steg till
expansioner av typen, nämligen slår upp vad tab är. Så det är alltså tab i sin tur är en funktion från string till bool. Står det där uppe. Och då kan vi byta ut semprim också på en gång. Så, så vi har en textsträng, vi har en funktion från strängar till logiska värden, bool, och vi behöver en bool. Så att inte helt överraskande så ska vi applicera funktionen tab på argumentet n. Och det var inget egentligen nytt från förra veckan, samma struktur. Men vi saknar fortfarande definitioner på and. Vi saknar egentligen de fyra. Och i alla fall tre av dem följer precis samma mönster. Alltså vi vet att vi har... Jag kanske ska rita det mönstret. Vi vet att vi har funktioner från S' till S' till S'. Och vi vill ha funktioner från T till S'. Nu skriver jag T på tab här för att få plats. Min planering var inte riktigt perfekt där. I alla fall, det är samma typ tre gånger, men i alla tre fallen så har vi en tabell som vi vill kunna slå upp saker i. Den här transformationen, att komma från en sån typ till en sån typ, det är någon slags lyftning, punktvis lyftning, vad man kallar det för, pointwise lyftning. Så vi kan faktiskt en gång för alla implementera den här funktionen. Alltså om vi en funktion som tar en operator med två argument till en operator med två argument där man har lagt till ett till funktionsargument. Och vi kan ju alltså någon slags funktion lift 2 kanske som tar rent generellt något från A till A till A och ger någonting från T till A till T till A till T till A. Och då är frågan, vad ska det göra egentligen den här? Lift 2 av en operator OP. Det är första argumentet som tar in två funktioner, kallar de F och G. Och då ska den ge ut en funktion. Och vill vi vara typdrivna här en aning så kan vi säga okej, det är en funktion som tar en tabell och ska göra någonting med den. Så nu har jag alltså fyllt på tre argument för den, den och den. Jag har skrivit lika med tecken efter den. Jag hade kunnat välja att lägga det här T före. Men bara för att se symmetrin i typsignaturen här. Jag har satt parenteser där som inte behövs, men som man kan ha. Så har jag sagt istället definierat ett anonymt funktionsuttryck på höger sida. Men det är i alla fall en funktion, så den måste få in ett T. Jag kan inte göra så mycket annat här. Funktioner kan vara definierat på det sättet. Och sen till slut så måste jag ha ett värde av typen A. Någon som har någon bra tips på hur kan vi få ett värde av typen A ut? Ja. Vi kan kasta bort, vi kan bara definiera bort A av vårt A. Vilket A? Vi har ett T. Vi har ett F, vi har ett G, vi har en O, vi har inget A. Alltså vi vill väl returnera, alltså vi jobbar ju. Någon annan som har ett förslag? Ja. Då vill jag applicera F på T och G på T och sen applicera hopp på resultatet. Ja.
Så off av F av T och G av T. Så F av T. Vi har ett T i vår hand, vi har en F, vi får ett A. Vi skulle kunna nöja oss där och säga okej, vi lämnar ner och returnerar F av T. Sen har det ett typ. Utan. Men det känns lite fuskigt och då har vi liksom slängt bort operatorn fullständigt och vi har inte heller använt G. Vi kan använda G på samma tabell T och vi kan använda operatorn för att kombinera de två resultaten. Så det här är ett exempel på en högre ordningens funktion som tar tre funktioner och returnerar en funktion. Och det, ja, i det här fallet, om vi provar att implementera den, ska se om vi kan ha någon nytta av den. Börja med den då. Lift 2. Vi får se om jag lyckas skriva rätt. Så tanken med den är att AND-semantik ska vara lift 2 av AND-semantik prim. Alltså det som gjordes förut ska lyftas till funktioner. Och samma sak här. Lift 2 AND, nej, OR semantik prim. Många namn här. Och det här blir lift 2 av IMPL-semantik prim. Här blir det inte riktigt rätt då, men vi kan ju föreställa oss att det har en lift 1 också. Något semantik prim. Då blir vi tvungna att implementera en lift 1. Den är då om man har en unär funktion till en unär funktion. Alltså A till A till T A till T A. Det motsvarande, den tar en unär operator, UOP kanske. Bara en funktion, f, det är det där argumentet, och är en funktion från t till, någon som har något förslag? Ja. U av t. U av f av t. Så den har samma, om vi sätter den under här, och liksom gör lite line up, så ser man symmetrin. Gör något väldigt, väldigt snarlikt. Okej, låt oss se om det här går att läsa in. Nu är det säkert någonting jag har glömt. Cons. Okej, så vi har inte implementerat cons. Så första frågan är, vad har den för typ? Oj, sorry. Cons, kolon, kolon. Där står det vad den har för typ. Den ska ta bool till semantik. Alltså den tar en B där. Och sen ska den returnera en funktion från en tabell till, ja, till B. Ja. Om man vill så kan man faktiskt göra en lift 0 här. Lift 0 som är, har en definition som där tar en nullär operator och ingenting mer. Och ge t till nopp, precis. Det är två argument, ett argument, noll argument. Så att om man vill så kan man här säga då lift noll av, oj, det blir något konstigt med typen här. Så nu vill jag göra. Jag hade ingen konsprim, så det är problemet. Men om vi förutsätter att det finns en konsprim och vill komplettera hela den här strukturen så allting ser symmetriskt ut. Ja, yes. Int är ju samma som konsprim. Ja, vi får skriva ut det så vi vill se. Så konsprim, den skulle ha typen bool till semprim. Och vi vet att semprim är lika med bool. Så att konsprim var faktiskt lika med id. Och i det här fallet så lyfter vi id-funktionen
Vilket är inte världens roligaste funktion. Inte. Men i alla fall, bara så att säga att det finns ibland nytta av att bygga upp lite hjälpmedel som man sen kan använda för att bygga upp andra funktioner. Nu frågan, vad sjutton händer här nu? Nu har vi skrivit en massa definitioner, de typcheckar, fast det är någonting som inte riktigt matchar. Nu ska vi se. Nej, det är inget problem med att det är lika med tecken där, men det kanske är mer lättast utan. Så vad står det här? Couldn't match type string to bool with bool. Jag får öppna det här fönstret. Ah, okej. Okay. Så konstprim var... Det var inte id. Ska vi se här. Ja, konstprim är id. Men den användes på fel ställe kanske. Är det någon som ser det som är lite längre bort från skärmen? Det brukar vara svårt när man är nära. Okej, okay. Så den här returnerar nop här, så den ska inte returnera en funktion. Det är faktiskt cons av b som är lift 0 av b, så att hela cons är lika med lift 0 faktum är. Jag är lite osäker på varför. Ja, just det, för det finns ingen operator där. Okej, okay. Men då blir i alla fall typerna korrekt. Och det som jag har bara 3 minuter i rast här, så jag vill gärna kunna köra den här. Vi hade ett exempel på eval, vad var det, PC1. Ja, okej, okay. Nu ska vi se, var stod det? Eval. Ja, okej. Okay. Så nu är frågan, eval av PC1, det är värde av typen semantik, vilket är en funktion från en tabell. Nu är det så att vårt exempel PC1 har inga variabler, inga namn i sig. Så vi behöver, vad vi än lägger in, till exempel undefined, så kommer den fungera eftersom vi slår aldrig upp några namn. Så att just den här evalueringen fungerar nu igen, och det är nog bäst att vi skapar ett par till exempel så att det inte blir, man tror att den bara fungerar utan variabler. Här kan vi göra en implikation. Ah, det jag ville göra var det där exemplet som jag hade på tavlan från början. Så en implikation av and namn p. Och sen kommer vi ha den där ungefär namn P, namn Q, namn Q, namn P. Slutparentes. And. Så blev det rätt nu tror jag. I parenteserna. En bra sak när man ska skriva sådana här, så brukar man sätta dem under varandra. Då kan man se om de verkar stämma. PC2, PC3, vad ska vi säga där? Vi hade till exempel P medför, så implies name P constant false. Okej, okay, nu har vi några namn, eller några uttryck, så nu borde vi kunna evaluera PC2. Nu kommer ju undefined inte funka lika bra här. För vi kan inte slå upp de här variablerna P och Q i undefined. Så vi behöver också ett exempel på en funktion här som ger sanningsvärden för P och Q. Låt oss säga const true till exempel. Om både P och Q är sanna, så blir resultatet för PC2 sant. Om det är det sista exemplet med implikationen, så blir det falskt. Och vi kan förstås ha vi kan säga, vi tar in en sträng om den strängen är lika med P. Ja, vi kan testa. Det är sant om det är P och det är falskt annars. Det är också en funktion. Faktum är att vi kan förkorta det till den. Testa likhet med P som uppslagningsfunktionen.
då får vi samma sak som i det här fallet, men vi får inte samma sak i PC2. Ja, okej. Okay. Det är en tautologi, så vi kommer alltid få sant vilken funktion vi än petar in, men det skulle kunna bli olika om vi sätter olika sanningsvärden där. Okej, okay. Ja, fråga. Hur kommer det sig att vi inte får sant då när det är tautologi om vi petar in andra fall? Därför att den är strikt, den slår upp, den använder sitt värde. Så det är inte riktigt sant. Vi kan säga så här, om vi vill vara petiga ska vi säga undefined är inte ett värde. Matematiskt sett av den typen funktioner från string till bool så är det inget värde som heter undefined. Haskell har lagt till ett värde till alla typer som är undefined, som är typ fel, error. Man kan säga det finns många fler felvärden, det finns felmeddelande också. Men i matematiken egentligen så finns inte värdet undefined. Så att om vi verkligen skickar in en funktion, oberoende vilken funktion vi skickar in, så kommer det att bli true. Men om vi skickar in någonting som inte är en matematisk funktion, så till exempel en partiell funktion, något som bara definierar till vissa fall och inte i andra fall, så är det risk att den inte funkar. Okej, okay, paus. Kan man skriva en funktion som kollar om det är en tautologi?